Ja, vi satt på restaurangen och åt och vi hade precis att det klart skulle precis gå därifrån, men vi satt kvar och tillsagda och springer på taket och sen så satt vi på taket kanske 15 minuter och sen så we're waiting for them. This is horrible. Just pure terror. Skulle precis gå därifrån, men vi satt kvar och sen så bara ser vi folk komma springande, så vi tänkte väl, men det är väl typ för att eftersom Harry Styles har spelning i stan idag, så att tänkte jag, då har de väl sett han är ute och går eller något. Det kommer jag verkligen tydligt ihåg också, att det var en man med barnvagn som kom springandes och sen körde han väl på något, barnvagnen bara flyger och han verkligen bara tar ungen och sliter ut den och springer. Så då var det liksom sådär, det är väl något allvarligt för man gör inte det i en vanlig situation. Och sen så hör vi bara hur folk skriker hej vilt. I've spoken to my daughters, they were in a restaurant where the perpetrator was firing the shots but they managed to get out. So now they're hiding in an apartment which they're leaving now because the police have said that it's okay to leave the apartment. So now we're waiting for them. This is horrible. Just pure terror.